Ja, nu när ni ser det här klippet, då tänker ni, åh, en Saab, och det är så sorgligt det som hände Saab. Och då tänker jag så här, det kanske inte är så sorgligt, för en sån här bil kan man ju inte åka runt med ett långt flak.